Digital Combat Simulations, eller helt enkelt DCS i vardagligt tal, är en flygsimulator som utvecklas av det ryska bolaget Eagle Dynamics. DCS är gratis att ladda ner och byggt kring innehav av moduler som ger tillgång till olika flygplan, allt ifrån Spitfire till FA-18C Hornet. Det är en av de mest detaljerade och uppslukande flygsimulatorerna som finns på marknaden idag, och den här videon är avsedd att ge nödvändig information så att du vet vart du ska börja och vad du ska tänka på om du vill börja flyga i Digital Combat Simulations. Jag vill dock ge ett varningens ord. DCS kommer ta upp tid om du ska lära dig att behärska en eller flera moduler och inlärningskurvan är rätt hög. Det blir ofta mycket att lära sig på en gång. Om detta låter positivt snarare än negativt, så sätter vi igång. Det främsta du behöver för att flyga i DCS är en dator då det inte finns till konsoler. Du kommer undan med en vanlig speldator, men du kommer ha svårare för lite större uppdrag ifall du har en äldre bulk. De viktigaste delarna för just DCS är processorn och RAM-minne samt att spelet är installerat på en SSD-hårddisk. Gällande grafikkort så rapporterar många att det fortfarande flyter på rätt okej med åtminstone så gamla kort som Nvidias 900-serie, men även här är modernare alternativet givetvis bättre. Avser du att flyga med virtual reality headset så stiger dock kravet på utrustning ganska brant. Jag kommer länka till lämpliga byggen i videons beskrivning. Det andra du behöver är en flygspak. Även om du kan flyga DCS med ett tangentbord så förloras en hel del av känslan med att göra det, och en flygspak är dessutom skapad för att du bokstavligen ska ha de viktigaste knapparna med någon av dina fem fingrar. Bäst är att ha en hands-on throttle and stick, eller HOTAS i vardagligt tal. Ett sådant paket kan gå på allt mellan 1 och 5 000 beroende på ambitionsnivå och modell. Instegsmodellerna är oftast prisvärda, men har du en 5000 att bränna på ett Wolfhog-sätt så kommer din upplevelse att vara därefter. Det kommer finnas några bra förslag nere i videons beskrivning. Bland saker som är bra att ha så finns headtracking. Detta används ofta om man spelar utan VR-headset men ändå vill få känslan av att vrida huvudet för att styra vart man ser. Detta tar lite tid att vänja sig vid, men när man väl gjort det är det ett överlägset sätt att titta runt på. Detta brukar oftast användas via TrackIR, men det finns mer eller mindre användbara hemmagjorda lösningar som också fungerar väl. Precis som i allt annat här kommer det finnas länkar i beskrivningen. Nu när du tänkt över hårdvaran så är det dags att tänka lite på mjukvaran. DCS går att ladda ner antingen via Steam eller via Eagle Dynamics egna hemsida. Det senare kallas standalone. Det är värt att notera att köp på den ena plattformen inte låses upp på den andra, så de flesta väljer mellan dem det första de gör. Jag rekommenderar att använda Eagle Dynamics version. Då tar inte Steam en del av deras inkomst och du har också reor på moduler oftare än vad Steam har. Oavsett om du spelar via Steam eller Eagle Dynamics egna system så bör du installera och spela Open Beta, framförallt om du spelar multiplayer, men var också beredd på att detta kan ändras beroende på vad dina medspelare spelar. Open Beta får i alla händelser nya moduler och andra roliga saker först. Det får dock också alla allvarliga buggar först, så det är en avvägning man får göra. Det finns en tumregel gällande DCS som heter att man inte ska köpa någonsin så länge det inte är en rea. Denna tumregel gäller framförallt kring våren, då olika högtider ofta firas med reor av olika slag, där många moduler som funnits ett tag brukar kosta halva priset. Såvida du inte har väldigt bråttom att börja flyga omedelbart kan det vara värt att invänta en rea eller köpa modulerna på en pågående rea även om du inte har all din hårdvara på plats. Jag skulle personligen rekommendera att man börjar med att köpa ett flygplan och sedan köper kartorna Persian Gulf och Nevada innan man köper fler flygplan. Visserligen är kartan som ingår Kaukasus detaljerad och rolig,
men omväxling förnöjer och tillåter den att delta på många olika sorters uppdrag över flera delar av världen. Samtidigt så tar det tid att lära sig ett nytt flygplan och det är alltid bättre att börja med att bekanta sig med ett av dem. Eftersom detta är en svensk video så tycker jag givetvis att ditt första köp borde vara Saab AJS 37 Viggen. Det finns dock mer logik bakom den rekommendationen än ren patriotism. För det första är det ett plan som är lätt att lära sig om än lite svårare att bemästra. Men uppstart, flygning och landning är alla saker du kommer klara av fort. Samtidigt har planet ett temperament, vilket kommer vara nödvändig kunskap om du vill gå vidare till plan som aktivt försöker ha ihjäl dig, som MiG-21 eller F-14 Tomcat. För det andra så är det ett kapabelt plan tack vare beväpningsalternativ mot olika sorters mål, både på land och till sjöss. Om du dessutom flyger ensam så bjuder Viggen-modulen på inte mindre än 3 kampanjer som ingår. För det fjärde är det en modul som oftast finns tillgänglig i uppdrag hos de svenska grupperna som flyger DCS World. Jag ska dock erkänna mig oerhört partisk i frågan. Ett annat flygplan som är en bra inkörsport är FA-18C Hornet, som jag själv skulle anse vara en av de mångsidigaste modulerna i DCS just nu. Detta flygplan är mer kapabelt, har en lång lista med system och vapen att lära sig och är tack vare fly-by-wire-systemet mycket lättfluget. Det fungerar bra i både single-player och multiplayer och kan dessutom starta och landa på hangarfartyg. Det sanna svaret är dock att du ska välja den modul du är intresserad av att lära dig. Givetvis finns det moduler som är roligare att flyga, är mer detaljerade eller har mer innehåll än andra. Men i slutändan så handlar valet av flygplan lika mycket om personlig smak som allt annat här i livet. Jag tänker inte ge några rekommendationer gällande flygplan från andra världskriget då jag själv inte flyger i den epoken. Men jag tänker säga att om du är intresserad av att härma Herr Flax och flyga helikoptrar så är det UH-1 Huey ansedd som den bästa helikoptersimuleringen som gjorts. Slutligen så finns det också modifikationer där ute som är skapade av olika modgrupper. Flygplan som MB-339 och A4 Skyhawk finns att ladda ner och flyga helt utan att betala en krona. Oavsett vilken modul du väljer så kommer du inte att lära dig den på en gång. Det kan ibland kräva övningar och repetition för att du ska få ett moment att sitta på så sätt att det blir automatiskt i en stressig situation. Det finns dock massor av resurser, allt ifrån YouTube-videos till Chucks guider, som hjälper till med att lära ut nödvändig kunskap. DCS World har en aktiv och intressant multiplayer-scen med mycket variation. Det finns helt enkelt någonting för alla. I den händelse att du inte redan har en grupp vänner att flyga med så kan detta egentligen delas upp i 3 kategorier. Det första är allmänt känt som PvE, spelare mot datorn. Detta är ofta längre operationer som sträcker sig över många timmar och ibland dagar där man hoppar in för en sorti eller 2 emellanåt. Det är en bra början för att lära sig agera som en del av en större styrka. Eller helt enkelt om man vill flyga något ett tag men inte riktigt vet vad. Bra exempel på den här sortens operationer är Red Sands eller Hoggit Georgia at War. Det andra sättet är att flyga mot andra spelare. Detta är en helt annorlunda utmaning, både enklare och svårare än att flyga mot datorstyrda motståndare. En människa kan vara både bättre eller sämre, kan göra misstag och kan ofta inte utsätta sitt flygplan för samma sorts påfrestningar som en datorstyrd pilot. Det finns både Airquake, där man helt enkelt flyger inom ett litet område och striderna inträffar i princip omedelbart, samt större operationer där båda sidor ska utföra ett uppdrag. Det bästa exemplen på den senare kategorin är Cold War, Dynamic DCS och Growling Sidewinder. Det tredje
kanske vanligaste sättet är att man helt enkelt hittar en grupp människor att flyga med. Dessa grupper varierar kraftigt i storlek och kan vara antingen några polare som skapar uppdrag tillsammans till operationer med strikta regler, hålltider och över 20 deltagare. Bland de svenska grupper som gör detta hittar vi bland annat Master Arms, Nosig och 37:e stridsflygsdivisionen. Dessa grupper kan dock ställa krav på att man ska behärska specifika moment för att få delta i uppdragen och kan på ytan verka svåråtkomliga eller elitiska. Detta är oftast inte alls sant. Många deltagare i dessa grupper har inget emot att erbjuda sin hjälp med att öva på specifika moment och kan rent av ha dedikerade flygdagar för övning. Oavsett vilket sätt du vill uppleva denna simulering av stridsflygplan, ensam, med okända eller med kamrater från olika platser, så finns det många alternativ och nästan alltid en plats för just det som du vill flyga. Har du några frågor så är du välkommen att ställa dem i kommentarerna, så ska jag göra mitt bästa för att besvara dem till full belåtenhet.